Det är alltså hon som ber den vid det enda som man kan göra när och nu har hon gräskläder. Ibland känner jag om man har typ potter. Ja, just det. Då kan man bete sig lite. Jag vill inte ha leda hästar. Där blir man lite som annorlunda som leder. Det är det man, alla är så.